morgon! Nu är vi uppe i Idre igen. Hej Mikko! Och idag, nu ska jag åka och köpa ny skoterhjälm. Det är därför jag inte har någon smink på mig. Ja, du ska följa med. För ni har ju sett i mina tidigare filmer att jag har kört med min fula mopedhjälm och med fågelbajs och sånt på. Så jag har lust att se om jag hittar en hjälm som är lite sån här flickig, med kanske turkost eller, jag vill inte ha rosa, men jag ska se om det finns turkost. Och så ska vi åka och handla lite mat, så tror jag vi ska upp till min stuga. Nej men ja, du ska få följa med. Jag kunde. Och så tror jag vi ska upp till min stuga med min TV som jag fick i julklapp, för den står i bilen. Ding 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 ding. What does the fox say? Nu ska vi åka och jag måste bara visa er. Kolla vad jag har på mig. En grön halsduk, gröna vantar som mamma har stickat och mina gröna uggs. Hur fint och mysigt är inte det här? Jag älskar den här mörkgröna, mossgröna färgen. Men nu åker vi och ska testa skoterhjälm till mig. Här ska jag sitta och här står TV:n som ska upp till mig. Gott om plats här alltså. Nu är vi här på Skido. Nu ska vi in och se om vi hittar en hjälm. Och det står massa, skotrar här också. Här står de. Den här var snygg. Jag tror jag vill ha den. Den var skitfin. Jag ska se om det går. Jag är lite tjock i huvudet. Nej, då har man problem att dra på honom bara. Den här passar. Den ska väl sitta lite tajt. Men du skriker inte. Ja, jag hör inte. Nej. Nu går jag och tittar på, nu är jag lite sugen på, där är det turkosa termobyxor så att det matchar hjälmen. Eller kanske någon jacka. Kolla här. Hur coolt var det här? Jag funderar på om jag ska köpa en overall som matchar då den här. Alltså kolla här. Vem är det som är med det? Termoshorts. Den här vill jag ha. Den här. Ska vi ta en sån? Nu är vi färdiga där inne och jag köpte en hjälm. Mitt hår blev lite mongo så att jag var tvungen att fixa till det. Men ja, nu är det hjälm. Nu ska vi åka vidare och se om vi hittar några kläder som kan matcha. För jag hittade inget som passar där inne. Så nu åker vi vidare så ska jag ha sån här, vad det nu heter, rånarluva eller så, så att jag inte fryser. Nu har vi stannat utanför tältet här på väg upp till Idre fjäll. Så nu ska jag se om jag hittar matchande kläder till min hjälm. Det måste ju se bra ut på filmen när vi ska ut och åka. Alla kallar det tält. Det var ju fort gjort. Vi gick in bara typ 20 sekunder och så rätt ut igen. De har redan gjort klart för sommarsäsongen. Så det är badbyxor och t-shirtar och sånt. Alltså fanns ju inte en enda jacka eller några bra termobyxor. Inte jacka! Nej, gjorde det inte. Ska vi gå in igen? Inte jacka som jag vill ha. Nej, det är en annan. Så vi åker neråt igen. Det är en helt annan sak. Nej. Så där, nu har vi stannat framför kurvan. De stänger om en kvart så vi får vara snabba och se. Jag hoppas de har några termobyxor här. Oj. Nu har vi kört upp till Idre fjäll för att jag hittar inga. Jag vill ha turkosa termobyxor och en svart jacka. Men jag har inte hittat något turkosa. Så det känns som att vi har varit runt i hela Idre nu förutom den här fiskebutiken. Så det blir nästa stopp om vi inte hittar någonting här uppe. Jag tänkte på den här jackan. Kan man ha den här när man kör skoter eller är den för tunn? Jag hittade ett par turkosa här men det är lite fel turkos. Och så står det att det är män så den blir nog lite stor. Nej, det ser ut som att det skiter sig så att jag inte hittar några termobyxor. Fan också. Mamma tycker att jag ska köpa den här korvjackan. Kan jag inte köra med korv? Nej! Är det den där jackan du står och tittar på? Ja. Ska du köpa en sån? Nej. Fan, skitkul. Nej, det sket sig. Jag hittar inte. Men nu har jag bestämt mig för att jag vill ha en turkos jacka och svarta termobyxor istället. Men jag får nog beställa på nätet eller kolla kanske på XXL eller... Jag vet inte, men det fanns inte här i alla fall. Jag hittar ingen jacka och termobyxor. Så nu ska jag upp till min stuga och lämna TV:n. Man får egentligen inte sitta så här, men jag sitter så här. För vi ska inte så långt. Nu ska min TV... Nej, lägg av! Den slutar. Den är inte ens tung. Den här gången har jag plogat här. Fast det är... Oj då, inte här. Vänta då.
Jag målade golvet här i somras. Alltså det skulle inte... Kolla vad halt det är. Nu är tvn inne här. Planen är att den ska hängas upp på den här väggen. Jag har inget stativ till den, för jag har inte köpt den än. Men den ska ju som sagt upp på den här väggen, för att det, när jag eldar då, om det blir varmt, så kan jag ju typ skjuta ut den så att den står här med sånt stativ. Men det får väntas tills jag har köpt det. Jag köpte ju en ny sån här när jag var på Biltema till duschen. Så nu ska jag öppna den här och sen så ska pappa byta ut den. Äntligen så får den se lite bättre ut. Så, äntligen. Jag köpte den här badrumsmattan på Rusta för ett tag sedan. För jag ska byta ut den som är i badrummet här nu. Det här är den som är nu och den är lite liten. Så vi tar bort den. Åh, vad nice. Fan, det känns som att färgen är fel. Va? Färgen är ju lite... Nej, färgen är inte fel. Den är ju brun. Okej då. För jag har ju ändå... Bruna handdukar och brun hylla och brun badrumsmatta. Och vad skön den var att gå på också. Så här blev det. Awesome! Okej, så nu har pappa monterat min tv. Eller satt på foten bara. Så jag tänker att vi bara flyttar ner den lite på golvet så länge. Men hade du tänkt att hänga upp allt det här också? Så den får stå där. Ja, allt det där ska upp. Det var ju lite jobbigare. Du sa att det var lätt. Där höjden är bra, som den är. Looking nice. Det här är den gamla. Eller den är egentligen ny, köpte på Rusta. Men den är så plastig och dålig. Så jag hoppas att den nya blir bättre. Kolla vad nice det blev. Mycket finare än den förra. Det enda nu är att här måste jag måla runt på nytt. För att det blev inte så snyggt. Men det går ju det hemma fort. Så nu är vi färdiga med allt vi ska göra hos mig. Och nu ska vi åka ner och handla mat. Vad ska jag äta idag? Jag vill ha choklad. Nu ska vi handla mat på Konsum. Nu är jag hungrig. Vi ska äta lasagne ikväll. Och det blir yummy, yummy, yummy. 2 för 32 på choklad. En mjöl choklad. Och en japp. Aj. Ska du ha semlor? Nu är det så här att den var det palmolja i. Och den var det inte palmolja i. Så då får vi ta tillbaka den här med mandel. Så får vi ta vaniljen istället. Jo. Jag blev sugen på kiwi, det är 4 för 15. Så jag tar 4 stycken. Vad mjuka de var. De kanske ska vara. Jag tar 1, 2, 3, 4. Jag tar utan påse, för det behövs faktiskt inte på sånt som har skal. Då sparar man lite plast. En gurka. En sallad. Jag blev riktigt sugen på chips och dipp ikväll. Så vi tar lite grädde här. Eller vi tar crème fraîche, för det är godare. Kolla. Är det här mandelmjölken som alla brukar dricka? Jag ska testa en sån. Åh, päronsoda är gott. Vi tar en dill-dipp. Och så tar vi en vitlöks-dipp. Oj. Jäklar. Nej, jag vill inte ha vitlök. Jag vill ha holiday. Så de tar vi. Vi tar en chips till. Det är ju helg. Nu ska vi hem igen. Och vi handlade, vi tog med bara de här nätterna. Näten heter det kanske. För vi försöker att bli lite mer, inte använda så mycket plast. Lite mer miljövänlig. Men vi brukar ändå glömma de här. Men nu tog vi med dem och det blev ju nice. Och här sitter jag med semlorna. Nu är vi hemma och här har vi handlat lite. Marcos och Tiger. Vi köpte chips och så köpte jag mandelmjölk, för det hittade jag nu. Ska se om den är god. Och Pepsi, päronsoda, lite godis och dipp och massa gott. Nej, har Marco fått semla? Han tycker inte om semla. Jag tror man har en bortskämd hund när hunden inte äter semla. Vi var ju tvungna att köpa vaniljsemlan och Marco vill ju ha vanlig semla. Men nu ska vi äta, eller vi ska laga lasagne och sen ska vi ha det så mysigt med det här ikväll. Sen så köpte jag en sån här och ha under hjälmen på skotern. Det är lite svårt att se, det är sån här rånar.
luva typ. Och så, hjälmen har ni ju redan sett, men jag måste visa er den ändå för att den var så himla cool. Fick sån här skydd till hjälmen också. Kolla på hjälmen. Och tänk er en turkos jacka till det här och ett par svarta termobyxor. Hur coolt kommer det inte där att bli? Men därför får jag köpa senare för att jag hittar ingen bra jacka som jag vill ha. Men nu ska vi gå ut och försöka få ner snöskoten från släpet, för den står fortfarande på där från igår. Nu har det börjat att snöa igen. Nu ska vi se här om vi får av snöskoten. Så planen är ju att bara backa upp i den vallen som är där, så att man får av den på något sätt. Men vi fick ju på den på det här sättet förra gången, så det ska nog gå att få av den. Och nu är min plan att jag ska köpa en egen snöskoter någon gång. Som matchar min hjälm i turkost. Det kommer bli awesome! I de här säckarna är det ved. Vi var tomt för ved, så har vi tagit med lite här. Nu har vi fått släpa lite närmare snöhögen där, så nu ska han backa av. Kolla märket som blev i snön här efter honom. Oj, det stänkte ju grus. Hallå, vart tog han vägen? Vi ska ut och åka mer skoter imorgon, för det börjar bli lite sent nu. Ta av dem då. Ja, det är när man har bebisen med sig, då måste man ha sån. Jaha, du menar den här stolen? Ja, men den måste vara på. Och här borta står Marco. Han har skällt lite nu, för han har ju hört motorn på snöskotern och han blir helt galen. Hej, tycker du om snöskoter? Tycker du om snöskoter? Du tycker om snöskoter nu? Ja, det gör du! Nej, sjönk du! Sjönk du, ta upp, res dig upp Marco. Du har ju... Alltså, du sjönk, ta upp. Ska du ligga så där? Nu låtsas han som att det var meningen det där, tror jag. Nu sitter jag här och äter chips och dipp. Det är så himla gott. Mamma står där bak och lagar mat. Åh, det blir lasagne och jag älskar lasagne. Det är så gott det också. Eller jag älskar all mat egentligen. Mamma ska måla om i stugan. Det syns jäkligt dåligt på kameran. Men det är lite sån här, det ser ut som lite gröngrå. Det kommer bli skitsnyggt för att nu har vi haft så här jättelänge. Så nu ska det bli mörkare väggar och ljusare fönster. Så vi ska börja med den här veckan. Men jag vet inte om det hinner bli klart, för jag åker ju hem. Vilken dag är det idag? Det här söndag, måndag. Jag åker hem om 3 dagar. De ska ju stanna en hel vecka, så... Men jag kan ju filma när det är klart en annan gång. Nu har jag precis smakat den här mandelmjölken. Den smakar skit. Jag tyckte inte om den, men mamma tyckte om den, så hon ska få dricka upp den där. Hon tog ju hela glaset. Finns någon annan vegansk mjölk som smakar mjölk, så kan ni ju kommentera. Nu är maten klar. Kolla vad gott med lasagne. Marco ligger där. Ja. Och nu börjar Melodifestivalen om en kvart. Så jag tror faktiskt inte att jag kommer att filma något mer nu. För nu ska jag ju äta upp den här maten. Fast den är glovarm, men den kallar nog snart. Men vi ses i min nästa video. Hej då!